När Lotta Engberg, Elisabeth, Bettan, Andreasen och Kiki Danielsson gick samman skapades magi. De tre legendarerna skapade gruppen, Kiki, Bettan och Lotta, och gjorde stor succé när de tävlade i Melodifestivalen 2002. Sedan 2004 har gruppen inte släppt någon ny låt ihop, och de tre sångerskorna har gått vidare med andra projekt. Lotta leder Bingolotto med Stefan Odelberg, Bettan är aktuell med bland annat musikalen Chess, och Kiki släpper snart sin självbiografi. Och när gruppen splittrades rördes det upp mycket känslor kring de tre stjärnorna. I dokumentären Kiki Danielsson, ett porträtt, berättade Lotta Engberg känslosamt om hur Kikis kamp mot sitt alkoholmissbruk till slut gjorde det omöjligt för de tre stjärnorna att fortsätta framåt ihop. Kiki Danielsson fick lämna gruppen och Lotta och Bettan fick fortsätta, men till slut tog det stopp. Vi saknade ju Kiki hur mycket som helst, men hon behövde få hjälp med sitt beroende, säger Lotta Engberg idag till Expressen. Det var en utmaning. Det gick ju bra, men det var tufft. Turnén gjorde Lotta och jag, bara vi två, säger Elisabeth Andreasen. Trots att det har gått många år sedan gruppen stod på scen tillsammans, är en återförening inte aktuell. Det har aldrig varit på tal. Ska man vara krass har väl varken Kiki, Bettan eller jag haft några hittar sedan vi gjorde krogshowen. I sådana fall skulle man få använda samma ingredienser igen, säger Lotta Engberg. Thank you.